Eller hur får man det på IT-film? Det blir film nu. Varför var du Erik? Team Stormperuna. Visa framifrån mig lite. Det är så fint. Hey, vad har du då? Är det liksom något ändå? You fuck with me, you fuck with my troop. Man får inte visa det som finns där under. Han som du base t-shirt, come on. Det är inte. Nej. Har du det där